Jag kommer någon gång oftast 9:30 hit. Och jag kollar mina mejl. Sen kan de se lite olika ut beroende på vad är det som ska göras. Ibland måste jag hjälpa många elever och måste jag göra det. Men ibland har jag mycket katalogiserat och gör jag det. Är det mycket med att alltså, få ut böcker i hyllorna. Och ja, med sköta lånegrejerna. Jag är ju den enda som är anställd till att sköta om biblioteket. Och styr väl allting som rör med det. Allra roligaste har ju varit ofta alltså i de speciella tillfällen där man har hållit större arrangemang, tycker jag. Jag höll ju ett seminarium för nordiska bibliotekarier 2016. Det var en väldigt spännande upplevelse. Om man ska titta på mer vardagliga händelser så tycker jag det är roligt dels att man får komma i kontakt med litteratur och läsa. Men sen också lära känna många intressanta människor som har gått här genom åren. Från myr till mo, kan det vara? Ja, men den är. Ja, precis. Men den finns i frigårdssamlingen. Okej, okay. Kom jag in där då? Nej, jag måste gå och hämta. Okej. Okay. Oj. Det går alltså vänster och mörk i vartenda by. Trafikskylten bara som lyser i gult elektriskt ljus. När går här och går här bara, så säger jag, jävla slask. Varsågod. Där har vi en. Jajamän. Perfekt. Det är en gammal sprättbok också. Det är det. Häftigt. Ja. Får man hem och läsa. Ja. God läsning. Ja. Får man ta med den ut härifrån? Ja. Ja, vad bra. Toppen. Jag heter då Alfred Arvidsson och har jobbat här på Biskops Arnö i 7 år, sedan 2014. Ja. Mm. Är du klar? Ja,